Hej allihopa, välkommen till Backmans Garage. Jag har glasögonen på mig idag för att idag ska vi köra en liten specialare. Idag ska vi nämligen elförsinka lite detaljer. Som till exempel den här ventilkåpan. Ser lite tråkig ut. Den ser inte ny ut precis utan det är ytrost på och den ser dassig ut. Hur får man den att bli som ny liksom? Jag ska även visa er hur du får till en, du kanske vill ha en guldig. Istället för silvrig. Nu kan du få den guldig, nu ska jag visa er det också. Jag ska även visa er hur man får de svarta. Det kanske är lite roligare på till exempel kamdrev och så. Så vi ska gå igenom alla de här tre sätten idag. Och vi sätter igång på en gång. Och som sagt tidigare så är ju det här klippet ett samarbete med gdsbutiken.se. Och jag har valt att köpa deras minsta elförsiktningskit. Och då får man en 5 liters balja. Du får 5 liter elförsiktningsvätska. Du får ett labbaggregat, 0-15 volt, 0-3 ampere. Jättefint, en Wellemann. Riktigt fint fabrikat faktiskt. Du får en offeranord i form av en zinkboll. Sen har vi en gängstång här. Allting med kablar redo och färdigt som du då ska hänga din del från. Och den hänger du i en koppartråd som också ingår. Så att det är hela kittet. När jag ändå var inne på GDF-butiken tänkte jag, nu får vi prova det här hela vägen ut. Så att jag köpte lite gul passiviseringsvätska. Och det är för att få en sån här gul yta istället för den här lite silvriga ytan. Tänkte det måste jag ju prova. Förr i tiden sätter det gul kromatering. Men den innehöll sexvärdigt krom och det är ju inte jättebra för varken hälsan eller miljön eller någon. Så att det här innehåller krom 3. Så att det är en lite mildare variant av det, men det får fortfarande samma resultat. Sen köpte jag svart fosfatering också. Det är för att få en sån här svart look på grejerna istället. Det kan ju vara just på bultar och sånt. Det kan vara lite roligare att ha svart. Sen köpte jag ett kit för det också. Det är ju ett trestegskit här. Nu har jag avfettning, själva svartfosfateringen och sen en olja då som ytbehandling, handling så att det håller sig svart och fint. Sen är jag med vart och köper lite grejer på stan. Vi har Mac A25 från Mackans Garage. Det här kommer jag använda som en liten allmän rengöring på komponenten innan vi doppar ner den i saltsyran för att ta bort gamla zinklager och lite rost. Och det gör ju det verkligen, det här kommer ju göra plåtdetaljen sopren om man säger så. Och för att neutralisera den här syran då så använder vi vatten och bikarbonat. Den här har jag köpt i form av blästringssoda från verktygsborden. Men jag tycker att vi kör igång. Vi krånglar inte ner oss i massa tekniska, kemiska formler och grejer. Utan vi börjar helt enkelt med den här ventilkåpan till min åkgräsklippare. Det vi ska göra är att vi gör rent den. Sen doppar vi den i ett syrabad. Får bort allting ner till ren metall. Och sen tar vi och lägger ett nytt zinklager på den här. Så vi sätter igång. Nu börjar man balja. Och så kör vi lite Mach A25. Jag kommer inte mäta så där himla noga utan jag slår upp lite vad jag känner för där och så tar vi det därifrån. Så vill jag bara påminna om att genom hela den här serien så använder vi skyddshandskar och vi använder skyddsglasögon. Vi kommer även använda en gasmask lite senare. Men i alla fall, nu står vi här och vi har hängt upp lite Mach A25, så nu tar vi och tvättar av fettet och skiten från den här ventilkåpan. Nu har jag ingen speciell borste för detta, men jag har en fasadpensel, så att det får duga i det här fallet. Det spelar ingen roll, herregud. Det är inte blodigt allvar. Så länge det blir rent, så spelar det väl ingen roll vad man använder för verktyg. Tycker inte jag i alla fall. Däremot en 120 mm fasadpensel var kanske inte det smidigaste att använda här, men det går ju. Låter den ligga lite där i. Kan ju passa på att göra rent penseln här, det blir perfekt. Sådär, nu har det gått en 4-5 minuter ungefär. Tar vi och plockar upp den här igen. Ger den en typ omgång med borsten. Då tar vi och byter undan detta. Tar vi vattenbad istället. Då lägger vi av detta i vatten. Sådär.
Nu har jag tagit fram en balja här och vi har ett utsug redo här. Vi ska hälla upp saltsyra i baljan här, sen ska vi doppa ner hela delen i saltsyran. Och min förhoppning är att ytbeläggningen ska försvinna och att rosten förhoppningsvis blir mindre i alla fall. Annars får vi gå på den med lite manuell bearbetning och doppa ner den igen. Men vi kör på, som sagt. Det är första gången jag gör det här, så att vi får se lite hur, vad det är som händer här. Men det kanske kommer brumma lite från fläkten, men så får det vara. Jag kommer även ha gasmask på mig. Och skyddsglasögon. Jag är rätt nöjd. Det blev ju bra det där, tycker jag. Lite smårost kvar. Nästan så att det bara ramlar bort. Men jag tar och gnuggar lite med en slipduk. Nu ska jag se om jag kan få bort det. Nästa steg i processen är att avfetta delen en gång till. Och den ska ligga i den här avfettningen i 5 minuter. Och det är avfettningen från gräsbutiken. Så att vi tar och slår i den här och sen lägger i delen. Och sen kan jag förbereda resten inför elförsinkningen då. Jag tror den är inte riktigt, ja, den täcks ju inte riktigt till 100% här, men jag får gå och röra omkring den lite så att den inte torkar bara. Så ska jag förbereda resten. Okej, då var delen avtvättad. Jag har kört den här under vatten. Och det vi ska göra nu är att vi ska ta en koppartråd. Vi ska linda den om här så att den blir hyfsat jämnt. Och sen ska vi försöka hänga den från den här pinnen här då. Jag tar och stänger av aggregatet här också. Jag vill bara kolla så att den funkar. Så jag letar upp koppartråden här någonstans. Så där tar vi döppa ner det här. Vi kör på kör på en halv ampere här. Det blir bra. Strömstyrkan är inte så viktig. För den här trycker ju bara så mycket. Eller strömstyrkan är viktig, spänningen är inte viktig. Så nu trycker vi 0,52 ampere genom 0,04 volt. Så vi får se om det händer någonting här. Men vi låter den tugga här en stund, så vi får experimentera oss fram lite grann här. Vi får se vad som händer. Okej, jag tänkte visa er nu hur ni vet att eran del är tillräckligt ren för att kunna plateras. Och det kan jag demonstrera här under rinnande vatten då, att den här delen till exempel, den är ju inte
tvättad överhuvudtaget. Och då ser ni att vattnet här på pärlar sig. Vilket betyder att det är ett fettlager på det här verktyget då som det är. Men när ni är klara med tvätten så ska det vara så här istället. Vattnet ska bara flyta ut. Det får inte pärla sig någonstans. När ni ser att det inte pärlar sig någonstans, då vet ni att det är tillräckligt bra rengjort för att kunna pläteras. Bara ett litet snabbt tips sådär. Nu har den här legat här i... Ja, vad är det nu? Drygt 20 minuter kanske. Jag har flyttat runt bollen och lite så. Rört på den, ändrat håll. Och jag känner mig faktiskt ganska klar. Det får liksom räcka nu. Jag vet inte om det blev så himla bra, men... De har sagt att det ska bli himla bra första gången. Men vi slår av den här. Så plockar vi upp den och kollar. Spännande inte. Se om det blir något av det. Ja, då ska vi se hur det blev. Ja, men vad fan, det var inte så pjåkigt. Det tycker jag inte. Nästa grej vi ska plätera är ju ett fäste till cruisekontrollen på 960, bara som ett exempel. Så vi tar och lägger lite tråd mot denna och sänker ner i badet. Då hänger den i mitten av vätskan där. Så ska vi ta och placera den lite bättre så. Sådär. Så slår vi på här igen. Vi ska definitivt inte köra 3 ampere på den här i alla fall. Runt 1 ampere känns lite vettigare på den här. Nu har vi försinkat klart den här delen här. Och så tänkte jag göra en gul passivisering på den. Så vi ska direkt ta den här ifrån badet och ner i detta badet. Och den ska vara här i ungefär 120 sekunder, 2 minuter. Så ska man röra runt den lite då och så. Så att vi kör på det. Se hur kul det kan bli. Jag får ta lite tid här också. Gullig och fin. Jösses. Nu ska det här hängtorka en stund. Så jag tar och hänger upp den här någonstans. Jag tänker att vi slösar ingen tid utan vi skickar i den tredje detaljen här också. Så kör vi en svart fosfatering på den sen när vi är klara. Men ni behöver inte se det. Jag riggar upp den. Skickar i den här så kommer vi tillbaka när det är dags att ta ut den i badet. Ja, då är vi klara med kamdrivet här snart, så jag ska ta och lyfta ut det, köra det i kallt vatten och sen lägga det i svartfosfateringsbadet här. Jag hoppas att det inte rinner över när jag häller i den där. Det får vi se lite hur det går där, det är ganska fullt. Men ja, vi kör, så får vi se vad som händer. Jag glömde nästan mina skyddsglasögon. Men nu är de på. Jag har tagit med vatten och vi lite här. Ja. Jag har gjort alldeles för stora grejer. Ska vi satsa på något mindre? Fem minuter ska det ligga där i. Sådär, nu har den legat där i 5 minuter. Så då ska vi alltså ta och
sköljer den i kallvatten nu. Och sen ska vi torka den i varmluft. Så vi tar den här från, vi kör ner den i vattenbadet igen. Och sen lägger vi den på lite värme här. Det är lite problematiskt med ljudet här nu, men andra steget här, det är ju att olja in den här. Så jag tar den till bänken här borta så kan vi försöka få lite bättre ljud. Ja, då är det dag två och idag tänkte jag att vi först ska sätta på oss skyddshandskar. Herregud, jag är så dålig. Alltså jag är jättedålig på det här med skydd och skyddshandskar och djurhörselskydd och andningsskydd. Jag har ju barn också så att det... Men vi tar på oss skyddshandskar, vi tar på oss skyddsglasögon till att börja med. Så, nu ska jag visa. Här har vi då fyra skruvar som jag har kört i saltsyra. Först kör jag dem i Makar 25, tvättar av dem. Sen doppar jag dem i saltsyra. Och det här badet är ju då en speciell avfettning för just ytbehandling. Så nu är de här redo och börjar pläteras då. Så vi riggar upp aggregatet här så kör vi igång. Jag tänkte göra de här gulpacificerade. Så då får vi gula skruvar till den silvriga ventilkåpan sen. Jag tror det kan bli snyggt. Vi kör på det. Vi börjar med att koppla in labbaggregatet här. Och då tar vi anoden. Offeranoden som oftast kallas. I detta fallet zink då, i och med att vi ska plätera med zink. Så vi har en zinkboll och vi har zinkvätska. Vi skickar i den här. Och anoden är ju alltid positivt laddad. Vi kör i den här. På plus. Och katoden, alltså det vi ska plätera, är minus. Alltså den svarta tråden. Som då går in på minus här. Så. Svårare så är det inte. Så vi krokar på. Plockar du grejerna i råfett? Jag har gjort en liten jigg här. Jag har i alla fall gjort en liten jigg här i koppartråd. Som jag då hänger de här skruvarna i. Det behöver inte bara vara fyra skruvar, det kan ju vara hur många skruvar det är. Då gör jag bara den lite lätt så. Då tar vi på den här. Så. Det ligger nog mitt i badet där. Jag har märkt nu när jag experimenterat lite här att det är bra att ha dem inte så himla nära in på anoden, utan jag har dem lite längre ifrån så här. Och så flyttar du runt den här lite grann eftersom processen pågår här. Många kanske undrar, okej, vad ska det vara för inställningar på det här då när man kör? Och helt ärligt talat så har jag inte orkat sätta mig in i det. Det går att räkna ut exakt hur många ampere du ska köra. För grundregeln är 100 mA per 100 kvadratcentimeter. Men det innebär ju då att jag måste räkna ut exakt hur många kvadratcentimeter de här skruvarna är på. Och det, i och med att det inte är en platt och plan fin yta, det är ju inte som att räkna ut ytan på det här bordet, utan det är en ganska komplex form. Och det finns sätt att räkna ut detta på. Och jag kommer länka dem i beskrivningen om ni vill gå in och kika på det. Men jag kommer inte gå igenom det i den här filmen i alla fall, för att det blir lite för mycket. Det blir liksom 20 minuter av mig ståendes här med matematiska formler och uträkningar. Och jag känner bara att nej, det hör inte hemma på min kanal i alla fall. Utan, jag menar, jag är ju inte ens klart matte B, så att det är ju dumt att ens försöka liksom. Men det finns beskrivet i, det finns länkar i beskrivningen, så det är bara att gå in där och kika om ni vill fördjupa er i det. Det kommer även finnas länkar på kemin som pågår i det här badet här. Jag kallar det för magin, men ni kan ju gå in och kika där i beskrivningen i alla fall om ni tycker ämnet är intressant. Jag tycker bara resultatet är intressant, så att
jag har experimenterat mig fram lite grann och jag har kört på låg spänning, jag har kört på hög spänning, eller ström menar jag, och provat mig fram lite grann och hittat ett sätt som funkar för mig. Och det fortsätter jag köra med även på skruvskallarna här. Så vi kör igång. Slår på här. Jag kör spänningen i botten här. Det är full gas, 0,29 på 2-3 volt. Så amperen här då är på 3 ampere nu. Det ska vi absolut inte ha för det är alldeles för mycket. Så vi drar ner den här till 0,5. Det är väldigt mycket det också. Vi drar ner det mer. Vi tar 0,2 ampere. Om man nu ska följa den här matematiska formeln så skulle det innebära att de här fyra skruvarna tillsammans skulle vara 200 kvadratcentimeter. Svårt att uppskatta. Det är mer än vad man tror, och det kan jag säga på en gång. Det är absolut mycket mer än vad man tror. Det var det första jag tänkte när jag läste det på förpackningen. Bara, herregud, det kan inte stämma 100 milliampere på 100 kvadratcentimeter. Det är ju jättemycket. Eller det är jättelite mer. Just i strömstyrka. Men så när jag såg på de här räkneexemplen så tog de en liten skiftnyckel bara så här, så pass. Och den skulle de ju köra över 3 ampere igenom, så att ja, det blir mer area eller yta än vad man tror. Men jag tror att vi kör på 0,2 här så ser vi vad som händer. Sådär, nu har vi kört en liten stund här. Jag drog upp det till 0,5. Det hände ingenting där, så att jag drog på lite, men nu kan ni se att det börjar bli en liten yta på skruvarna när jag ska få slå av här. Ska vi ta och flytta omkring det här lite grann. Jag har flyttat omkring den en hel del redan, men det är bra att flytta på grejerna lite så här då och då. Att få ett jämnt lager. Vi har hållit på i 5-6 minuter nu, så vi kör 5 minuter till. Så där, nu har delarna legat och marinerat här i 10 minuter ungefär på en halv ampere. Jag känner mig ganska nöjd med detta, så jag tar och slår av aggregatet, så ska vi ta ut skruvarna härifrån och så ska vi doppa dem direkt i gulpassificeringen. Sen ska vi röra omkring dem här i ungefär 2 minuter. Så jag tar upp min mobil och så sätter vi en timer på detta. Måste hålla på att gå runt kameran hela tiden. Därför blir det lite flummigt här. Startar vi timern. Lugnt och försiktigt skulle man ju göra. Ja. Ta upp de här och så ska de här hängtorka. Det här är jättebra att skyddsglasen går på sig. Försöker få bort så mycket av den vätskan jag kan. Så, tar vi och hänger upp dem. Det var allt jag hade för idag. Hoppas att ni tyckte om det. Om ni gjorde det, tryck gärna en tumme upp. Och om ni vill följa mer av vad som händer i garaget så glöm inte att prenumerera. Och allt det här på vänstersidan här, inklusive transformator och alla andra tillbehör för att börja elförsynka, finns på gdsbutiken.se. Så ta gärna en kik där. Så får ni ha en underbar dag. Så syns vi i nästa klipp. Ha det gött. Hej!